Airborne yet. Vad blir bättre än att åka Nokia Hakka Pelitta 18 tummare på vintern? Fan, det är som nytt! Det var fan lite halvdåligt. Men som en god vän till mig sa: varför kör du inte 18 tummare på vintern? Så det är det vi ska göra. 245-40-18, hacka pelitor. Perfekt. Du behöver inte säga någonting. De här färgerna har levt ett hårt liv. Det här gummit har levt ett hårt liv. Ska man hänga med eller? Knappt slitna. Det släppte. Det är kul att ha maskiner från min. Åh, det är lagat också. 1800-talet. Ja. Det är sjukt att inte den har släppt. Om vi har kört så här långt. Det sitter bra. Trycket är åt rätt håll. Loading. De här är lite bättre. Erfarenhet. Precis som den här däckmaskinen har. Ja.
Olé, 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 olé. Kolla, det här säger vi ingenting om, eller hur? Ingen har sett något. Så! Nu rullar vi säkert i vinter. A few moments later. Vi har alltså ett litet problem. Här uppe. Tar i innerskärmen. Det är lite breda hjul. Så vi ska banka och dunka lite. Kanske kapa, vi får se. Det där borde väl funka. Jag ska greja vidare med det här. Och vi hörs nästa gång. Ha det bra!